Nils Johansson, eller Nicke som han blev känd som i Hockeysverige, föddes den 24 juli 1938 i Själevad. Nicke gjorde sammanlagt 168 A-landskamper under sina 11 landslagssäsonger och samlade på sig inte mindre än 17 medaljer i världsmästerskap, Europamästerskap och olympiska spel. VM-guldet 1962 och OS-silvret 1964 får nog ses som de främsta framgångarna. Nicke erhöll utmärkelsen Guldpucken 1964, ett pris som tilldelas säsongens främste svenska spelare. Nicke var ett riktigt konditionsfenomen och hade värden i klass med de bästa skidåkarna. Något som speglades på rinken när han ofta spelade non-stop under matcherna i moderklubben Alfred Hems IK, som sedermera ju blev Modo AIK. Karriären avslutades med 5 säsonger i Färjestad, där han än idag räknas som en av de bästa backarna genom tiderna. Mina damer och herrar, invald i svensk ishockeys Hall of Fame, Nils Nicke Johansson.